Hej, det här är Ivan Kristoffersson med en kvantastrologi-rapport för veckan som kommer. Det är idag 29 november, 30 november, sen december. Första, andra, tredje, fjärde går jag fram till. Och solen börjar den 29 i 7 grader i skytten och fortsätter framåt. Och den 3 december, tror ni söndag, då har vi en fullmåne i 11 grader 40 minuter i skytten. Då är alltså månen 11 grader 40 minuter i tvillingarna. Månen startar den 29 i väduren. Månen rör sig ungefär 12 grader per dygn, så att 2,5 dygn per tecken. Jag kommer att ha min fjärde kvantastrologi-presentation imorgon. När jag spelar in detta, den 29 så den 30. Jag kommer att göra två nedslag nu för den här perioden. Dels för mitt kvantastrologi-presentation i evolutionära astrologers skola. Det kom ut på YouTube efteråt. Och sen fullmånen den 3 december. Så att vi ska titta på vad som händer dessa datum. Och här har vi alltså den 30 november. Klockan 10 på kvällen, svensk europeisk tid, kommer jag att presentera astrologien. Och här ser vi solen 8 grader 51 minuter, 9 grader nästan i skytten, i visdomens, sanningens tecken skytten. Och solen är i konjunktion med den kungliga fixstjärnan Antares, som ligger precis 10 grader in i skytten just nu, och mitt emot ligger den också kungliga fixstjärnan Aldebaran, där min sol finns. I stjärnfrö astrologi, starseed astrology, så räknar vi konjunktioner med max 2 graders orb på vardera sidan. Och vi räknar oppositionen. Konjunktionen är den starkare, men oppositionen är också verksam i och med den polaritet som finns mellan tecknen. Så att här har vi alltså solen vid den kungliga fixstjärnan Antares. Och denna fixstjärna kallas också skorpionens hjärta. Och jag är Jupiter i skorpionen. Ni ser 11 grader in i skorpionen. Och det här är en fixstjärna som är känd för ilska, vrede. Också för högre sanning, visdom. Och det är ärkeängeln Uriel som har sin hemvist, sin här. Och det är också så att många inkarnerar via denna fixstjärna från Andromeda-galaxen. Och det sägs också att det nu går att inkarnera här, födas här utan att glömma. Vilket vi då har gjort och som vi nu kommer ihåg mer och mer, vårt ursprung. Och den här kvällen är, och de kommande dagarna ända in också fullmånen, är väldigt mycket stjärnfröaktivering. Det är väldigt många utav fixstjärnorna som är aktiverade. Ni kan titta snabbt på det. Ni kan lyssna på min engelska rapport också, om ni vill. 29 grader i skorpionen där, Venus, är i opposition med fixstjärnan Alcoin i Plejaderna. Vi har Saturnus och Merkurius att vid det galaktiska centret mitt i Vintergatan. Vi har Pluto som är fortfarande tillsammans med
fixstjärnan Vega i Lyra-konstellationen. Pluto håller på att lämna den. Vi har Neptunus som är mitt emot fixstjärnan. Vi ska se här. Soma. Oraklet i lejonets tecken. Vi har Eris som jag har börjat använda och Uranus. Eris är en dvärgplanet tillsammans med Pluto och Ceres. Och Ceres har vi här borta vid norra Norden. Och Eris har vi här med Uranus. Och Pluto har vi här. De här, Uranus och Eris, ligger mitt emot fixstjärnan Arcturus och fixstjärnan Spica. Och där är Mars. Och den oppositionen återkommer jag till. Den är väldigt stark. Månen här är vid Andromeda-stjärnbilden. Och vi har då Ceres och norra Norden i lejonet som är vid en stjärna som heter Dubne, fixstjärna i Stora björnen. Mars och Uranus i kombination med Eris. Eris är en mörk, så kallat mörk, mörkrets gudinna som orsakar förändring i det konventionella, som stör riktigt på allvar, liksom Lilith här. De här båda i opposition till Mars, det innebär att vår gudomligt manliga kraft inombords är i en kontakt med kvantrummet Uranus och med det som stör det normala, Eris. Vid en stark kvinnlig kraft och med fixstjärnan främst Arcturus här, som är mästare på elektromagnetisk healing. Och det här med Mars Uranus, det är explosivt. Det kan mycket väl orsaka vrede, en sådan här kombination. Och vi har månen här också. Känsloutbrott. Så att se, försök att känna efter och inte bara reflexaktigt reagera, utan möta med dina sanna känslor och inte slå tillbaka. Ta ut ilskan för sig. Den har med din egen inre densitet att göra. Norra Norden. Där finns Ceres. Och Norra Norden är det uttryck vi färdas mot som kollektiv här på jorden. Människorna på jorden. Just nu är det i lejonets tecken. Det kungliga tecknet att fritt uttrycka sig själv, stå på scenen. Och här finns Ceres, dvärgplaneten Ceres, som är den stora modern, moder jord, Demeter, kallas det i romersk. Det har ni hört talas om kanske via antroposoferna, den märkningen. Fruktbarhetens gudinna som finns här tillsammans med den norra Norden. Så att vi färdas alltså mot det här som kollektiv just nu. Det uttrycker oss själva och att vara fruktbara här på jorden. Jag går vidare till fullmånen den 3 december. Och då har vi solen 11 grader 40 minuter och månen 11 grader 40 minuter. Och solen är fortfarande i kontakt inom 2 grader från fixstjärnan Antares. Och månen är direkt på fixstjärnan Aldebaran, där jag har min sol och jag har mitt ursprung härifrån. Och det här är en stark avslutning av den period som började med nymånen för 14 dagar sedan. Och det är skyttens kunskap och tvillingarnas alkemi. Tvillingarnas uttryck, det är Mercury, styr tvillingarna Mercurius, och Mercurius
går precis denna dag och blir retrograd, alltså en till synes tillbakagång i sin rörelse. Och detta innebär då att vi blir mer inåtvända, tankarna blir mera att skapa inifrån, och det är, som jag ser det, väldigt bra. Det är så vi behöver göra hela tiden, observera oss själva. Och Merkurius är här tillsammans med Saturnus och ganska nära det galaktiska centret. Och Saturnus är då på väg in i stenbokens tecken. Merkurius kommer att gå tillbaka en bit innan den sen går framåt igen. Och Merkurius till synes tillbakagång skrämmer många människor. Och detta har alltid förvånat mig. Men det är så att vi här, inklusive jag på jorden, vi är väldigt hjärnkontrollerade. Och inte både av oss själva, framförallt av oss själva, men också av de som har kidnappat jorden. Anunnakis och makteliten och så vidare på jorden. Den hjärntvätt som pågår. Och när det blir en förändring i tankemönsterna som Merkurius bland annat står för, så uppfattar många människor detta som hotande. Istället för att se det som en gåva, att kunna se in i oss själva, att kunna observera oss själva, att kunna lära oss att stilla den här hjärnmaskinen. För att i stillheten får vi kontakt med källan, med Neptunus i fiskarnas tecken. Och i den ur den stillheten och ur den emotionella frihet som vi kan få genom att släppa loss, så kan vi skapa på ett nytt sätt. Och det är detta vi behöver göra, detta nya sätt. Och i och med att vi sitter fast så mycket, speciellt kanske spirituella människor, i tankemönster, i alldeles för mycket oro, tankeverksamhet och så vidare. Ursäkta, jag är mitt femte chakra här. Så behövs meditation, och det behövs kontakt också med den helande asteroiden Chiron, centauren Chiron här, som är i kvadratur med denna punkt. Och detta innebär då en inre utmaning att förena de här energierna, att hela de så som vi har, de spirituella så som vi har och som vi har hållit på hela nu, hela det här året, och att ta det lugnt med tankarna, koppla av. Genom att koppla av, slappna av, kan vi nå mycket mycket längre än genom den spända stress som många människor och ja, även jag har. Så att det här med att rädslan för Merkurius tillbakagång är bara ett tecken på att vi förväntar oss någonting, och vi, de som har den rädslan, ser förändring som någonting hotande. Men vi, alltså som det ser ut på jorden idag, så behövs ju denna förändring. Det är ju därför vi är här, det är därför vi är här, för detta uppvaknande som sker nu. Och det är därför vi stjärnfrön, där jag är ett kungligt stjärnfrö, vi behöver vakna upp, och vi är kodade att vakna upp vid speciella tillfällen. Och är det så att du känner att du är ett stjärnfrö, att du kommer från en annan planet, flera andra planeter i andra stjärnsystem, att du inte riktigt har hört hemma på jorden, kontakta mig. Jag har en rea hela december på stjärnfröhoroskop. 40% rea. Det är den största förändringen i mitt liv. Det har verkligen blivit en helt fantastiskt uppvaknande för mig sedan i våras, när jag fick min insikt om mitt ursprung och varför jag är här på jorden. För att delta i detta uppvaknande och för att väcka andra stjärnfrön. Så, ja,
Vi har ju förstås Mars i opposition till Uranus, denna starka, starka kraft som verkar i, kring relationer, det är vågens tecken här, och kring att skapa jag är i väduren. Jupiter, skorpionen, är i en väldigt stark trigon, en lättflyttande regim med Neptunus i fiskarna. Så att det finns en stark möjlighet att kontakta källan, gå under ytan, skorpionen, och ytterligare lysa inifrån. Jag ska fira fullmånen här genom att dra en runa, nordisk runa, för fullmånen den 3 december då det fullbordas. Ja, vi har påbörjat och vi är på väg in i en ny cykel. Och detta är en resa. Jag fick vi kan ta och visa detta. Ett tecken här, denna runan. Och den runan är då vagnen. Det är runan för ridning eller vagnskörning. Behovet av att gå ut i världen och verkligen göra det man vill. Istället för bara säga om bara och en vacker dag. Ja. Ni som lyssnar på detta, ta ditt eget liv på allvar och genomför det som du är här för. Du känner vad det är. Gör det. Starta genom att, ja, du kanske redan förhoppningsvis, troligen, har startat. Bara fortsätt. Gå, gå, gå. Vi är här för att möta våra djupaste rädslor. Och det gör vi genom att genomföra det som vi är här för. Och genom den transmutation, den förändring, alkemi, när vi förändrar mörker till ljus, när vi förändrar hat till kärlek, så sker uppvaknandet inifrån och vi kommer ihåg mer och mer. Var vi kommer ifrån, vad vi är här för, och det är helt underbart. Helt underbart. Så att hör av dig om du vill ha ett stjärnfröhoroskop eller något annat horoskop som jag har. Jag tackar för att du lyssnar och genomför det du är här för på ditt sätt. Tack. Hej då.